Nu ska vi prata om en spaken nyhet från Skånetrafiken. De har nämligen lanserat det nya transportmedlet, en teleportör. Jonas Nilsson, som är expert i området, säger: det här kommer att rundskapa mer fred med Europa och det kommer kännas som ett förenat land. Här kommer företagets klarfilm. Hej! Är du trött på att behöva flytta ifrån dina bästa vänner för att du och dina föräldrar ska byta jobb? Aldrig mer! Bara du skaffar dig ett giltigt teleporteringskort kan du ta dig vart du vill inom Europa på bara några sekunder. Så här funkar det. Du tar ditt giltiga teleporteringskort och sätter det mot avläsaren och trycker in din destination. Welcome to Italia! Så enkelt är det. Ring 000 123 123 för mer information. Tveka inte. Ring nu.